Hej på er! Albin här, ansvarig för Färjestad BK CCM Hockey Camp. Hörrni, vilket år vi har haft! Vilken säsong, vilken sommar! Det har varit grymt kul att vara med. Det har varit mitt första år. Det har varit väldigt mycket erfarenhet för mig. Både personligen men också hockeymässigt. Få vara med och utbilda våra nya hockeyspelare. Få träffa nya, kompetenta, drivna, engagerade ledare. Unga hjälpledare som vill vara med och stötta, testa på ledarskapet och finnas där för våra ungdomar och hjälpa dem när de behöver det på hockeylägret här under sommaren. Det är slut. Vi kan summera 4 veckor. Jag summerade det som bra. Jag kommer summera det lite djupare här kommande veckor. Vi har näst på tur. Den 31 augusti kommer vi att öppna upp för föranmälan till hela säsongen 2018-2019 och ja, säsongen, det innefattar faktiskt mer än bara sommaren. Det kommer faktiskt vara fler evenemang, vi kommer ha fler camper, så håll ögonen öppna. Det kommer komma information. Den 30 september, då kommer den officiella anmälan att öppna. Då kan alla anmäla sig till campen för 2018 och 2019. Men alltså håll ögonen öppna, vi kommer få lite uppdateringar, kolla på hemsidan, kolla framförallt på våra sociala medier. Och kanske till och med kolla i brevlådan om det skulle dyka upp någonting där. Tills dess, jättetack för ni som har varit här, det har funkat jättebra den här sommaren. Jag är grymt glad, jag är grymt taggad för en ny säsong och hoppas att det ska bli stört skönt. Nu ska vi strax gå på is här och en ny säsong drar igång, så den ser vi med glädje fram emot. Tack ska ni ha så länge, så ses vi snart framöver. Ha det gott!